Under ytan lurar hotet. Vi kan inte veta hur farligt och hur instabilt ett sånt här föremål är. Ett 100-årigt arv som vittnar om kampen, om makten på haven. Med ett effektivt invasionsförsvar bekämpas angriparen medan han fortfarande befinner sig under transport till sjöss och ännu inte kan använda sina stridsvagnar och andra anfallsvapen som är avsedda för markstriden. Vi hade fått ett ammoniummoln som hade drivit upp över Majorna. Det här är berättelsen om när döden gjorde ett besök i Göteborgs hamn. I vattnen runt vårt land så ligger tiotusentals minor kvar från de båda världskrigen. Minröjning är en av marinens många uppgifter nu och i framtiden. Det är en farlig och tidskrävande uppgift och ibland så blir det lite väl spännande. Mörkret har lagt sig och det är den 7 december 2005. Och in här i fiskehamnen så tuffar en liten båt. Och det är ingenting konstigt i sig, men det ingen vet är att det finns någonting ombord i lasten som kan spränga stora delar av Göteborg i luften. Flottans röjförband måste ibland utföra bottenundersökningar och röjningar i områden där nya hamnar och farleder ska anordnas. Marinen utvecklar avancerad undervattensteknik som ökar våra kunskaper om havet och som kommer hela samhället till godo. Trots att man efter världskrigen genomförde stora minsvepningsoperationer så ligger många minor kvar. De röda markeringarna på den här kartan visar var de fortfarande lurar under ytan. Det är extra mycket rött på västkusten och det är där det dramatiska dygnet nu påbörjats. På Fiskhamnspiren i Göteborg ligger ett rostigt föremål. Det ser ungefär ut som ett oljefat. Fiskaren som lämnat av föremålet ringer till polisen och meddelar att han har lagt vad han tror kan vara en mina på kajen. Om man tar upp en mina ur vattnet så kan den bli instabil och explodera utan att något vidrör den. Om det nu är en mina som ligger på kajen så skulle en explosion så här mitt i all bebyggelse sluta i katastrof. Det var i onsdags kväll som minan från första världskriget drogs in till Göteborgs fiskhamn efter att ha hamnat i trålen hos fiskebåten Rödskär. Väl i fiskhamnen skapade minan stort kaos. Stora delar av Göteborg fick spärras av under morgonrusningen igår. För 15,5 år sedan när det här hände då, när vi hade minan i Göteborg, då var jag andra officer på HMS Spårö, röjdykarfartyg som tillhör 4:e sjöstridsflottiljen baserat på Berga.
Och det här är en beredskap som Försvarsmakten upprätthåller dygnet runt, året runt. Vi har alltid en amröjledare som kan ta hand om det vi kallar för sjöfynd. Primärt är det minor och torpeder. Var det här ute det hände? Precis framför den här fackverksstolpen, ungefär där den här blå containern står idag. Hur stor var den då? Den låg på en lastpall, den var väl ungefär så här hög. I nederkant så kunde man se delar av minkroppen, den nedersta delen som den stod i. Och sen var det som ett mindre oljefat som stod i då. Minan som är gjord för att kunna klyva ett stålskrov kan orsaka en enorm skada i stadsmiljön. Fönster utblåsta på över 1 kilometer i omkrets, och om explosionen skadar kylanläggningarna i hamnen, ja då går det åt skogen. Tillfället då för 15,5 år sedan så var det kylmediat var ammonium, flytande ammonium. Så hade vi fått en detonation här på piren så hade ammoniumet med största sannolikhet frigjorts och vi hade fått ett ammoniummoln som hade drivit upp över Majorna. Och det blir som kemiska stridsmedel. Så natten mellan den 8:e och den 9:e så lyfte vi den här och då la vi ett nät runt. Så hade vi tagit in en bevakningsbåt som vi hade lånat av regementet här ute. Som vi tömde på folk, och sen hade vi en av våra amröjledare här nere som fick det heroiska jobbet då att med båtens kran sen lyfta den här sakta upp, vrida runt och sen sänka ner i vattnet. Så boxerade vi den här med ungefär 200 meter efter båten i långsam fart ut. Just det. Och så sänkte vi den, kontrollerade med dykare att allt såg bra ut och så sprängde vi den kontrollerat. Om 5 minuter ska en undervattensledning sprängas på sydöstra Rivefjorden. Ja, minan som ställde till det för göteborgarna igår morse är nu förstörd. Klockan 1 idag sprängdes den strax öster om Rive i Göteborgs södra skärgård. Den sprängdes på 12 meters djup. Båtarna omkring uppmanades att hålla ett säkerhetsavstånd på 500 meter. Minan small inte med sin fulla kraft, men det är tillräckligt för att se att den är totalförstörd. Det kan man vara helt säker på nu. Det kan man vara. Från Göteborg ska vi nu bege oss till en plats som kommer att bli epicentrum för en av kalla krigets mest dramatiska händelser för svensk del. Och där ligger en anläggning som är själva definitionen av ett hemligt rum. 200 meter kvar. Precis som de allra flesta länder med kust så har vi också haft ett starkt minförsvar. På ett tidigt stadium lägger flottans förband ut mineringar till sjöss, utanför hotade landstigningsstränder och i viktiga inlopp till hamnar och skärgårdar. 100 meter kvar. Utöver att lägga ut minor från båtar så fanns under kalla kriget omkring 120 fasta minstationer längs kusten. 50 meter kvar. Minstationerna och minlinjerna som kontrollerades därifrån var och är fortfarande bland det hemligaste vi har inom försvaret. Och i Lunchekot handlar det alltså om ubåten. Så ska vi tala om den sovjetiska ubåten som sitter på grund i Karlskrona skärgård som är militärt skyddsområde. Vi får först en rapport från vår reporter i Karlskrona. Ja, den här platsen kanske inte ser mycket ut för världen, men den är historisk av 2 anledningar. Anledning nummer 1. Bara ett litet stenkast däråt så gick den sovjetiska ubåten på grund. Och så 2. Vi har fått unik access till att få gå in i en anläggning som hade lite av en huvudroll i det här ubåtsdramat. Och faktum är att det är faktiskt ingen som har sett hur den ser ut inuti. Den har varit hemlig fram tills idag. Så vi är de första som får ta med er in i den här unika anläggningen. Kolla där.
som en svamp. Den finaste av svampar. Minstationen var faktiskt obemannad när ubåten gick upp på land. Den upptäcktes istället av en fiskare som rapporterade in fyndet till Försvarsmakten. Den topphemliga anläggningen blev därefter ett nav där all verksamhet utgick ifrån de kommande ovissa dygnen. Kustartilleriet har mineringar som kan kontrolleras från land, vilket medger att våra fartyg kan passera över dem. Från minstationen löper fasta minlinjer. Sensorer känner av och indikerar om något fartyg passerar eller befinner sig över minorna. Känner du känslan? Tänk att ha suttit här och inte veta vad det är som ska hända överhuvudtaget. Och man hamnar mitt i någon form av stor politisk orkan, mitt i stormens öga. Idag vet vi exakt vad som hände. Det är fördelen med att kunna blicka tillbaka i historien. Men då visste ingen hur det skulle sluta och om minstationen skulle komma att tjäna sitt syfte vid exempelvis ett fritagningsförsök av ubåten. Vittnen beskriver stämningen i minstationen som något spänd. Men hur skulle man rent praktiskt operera minlinjerna härifrån om en fientlig farkost passerade över minorna? Så ska man sitta här och jobba. Och egentligen bara lyssna. Och vänta. Och ingenting händer antagligen. Och så lyssnar man och så väntar man lite till. Och då låter det så här. Och där, 6:an tänds, en röd och en grön. Det betyder att ubåten då, kanske i det här fallet, är precis över. Och då är det bara att tända om man har valt en manuell inställning. Minor används fortfarande inom marinen men har sedan kalla kriget utvecklats tekniskt sett. Idag känner minor skillnad på fartyg, på olika motorljud och är även såklart GPS-styrda. Det militära kulturarvet, marinens historia på den här lilla udden är tung. En hemlig anläggning just bredvid en plats där kalla kriget verkligen drabbade Sverige. Men U-137 är inte den enda utländska ubåt som anlöpt svensk kust. Nästa avsnitt handlar om en av Hitlers ubåtar och vad den har att göra med svensk ubåtsindustri. Den moderna tekniken har också gett oss andra möjligheter att avspana omgivningen och upptäcka mål.